Hej! Jag tänkte starta vloggveckan idag. Det är onsdag idag, så det är lite sent. Alltså, jag gjorde det dummaste precis. Vi har gjort så här Lucia-tåg idag i skolan. Till poängjakten skulle jag lägga upp det på vår klass Instagram. Så lägger jag upp det på min privata. Jag bara nej! Där ska inte den vara. Nu så ska jag byta laken. Som varenda jävla onsdag. Och det ser för jävligt ut på mitt rum just nu. Och det ser ut som jag spelar in på film. Men det gör jag inte. Jag har bara ingen annanstans att ställa mina lampor. Titta vad som ligger i min säng. Åh, vad gullig. Hej Olle. Torsdag idag. Denna vloggveckan är inte bra. Jag började vlogga igår va? Och jag sa typ bara en sak och sen så filmar jag inget mer. Jag ska till veterinär med Sigge i alla fall. Och han har redan lagt sig i sin bur. Kolla. Här inne är han. Ligger du i buren Sigge? Det är bra. Slipper jag trycka in dig där. Så jag är tvingad att gå till veterinär med Sigge. För alla andra gånger så är det alltid mamma som är där med honom. Och de säger alltid att Sigge är för tjock. Så mamma typ skäms. Så hon vill inte gå till veterinär med honom. Så då får jag göra det. Och det enda som är så jobbigt är att det är inte jobbigt att gå med honom till veterinär, men det är jobbigt att ta honom dit. För att jag kan inte bära honom i den buren bara. För att han väger ju typ 10 kilo. Och det är någon bit att gå dit. Alltså jag orkar inte bära honom så långt. Så då måste jag ta honom på cykel. Och typ, jag kommer ramla, cykeln kommer ramla, jag kommer tappa Sigge. Jag skulle få in Sigge i buren. Och så skulle jag ta upp buren så här, så jag bara känner hur jävla tung den är. Ja, då sitter en annan katt där i. Då är Olle där i istället, så det är ju typ så här slag om vem som får vara i buren. Nu är de jättesöta. Kolla. Olle sitter på buren. Skjuta. Så jag träffar mamma, så jag fick bilen. Sigge ska åka med mig, han är här. Han har skrikit hela tiden och han måste gå ner 1 kilo. För han är för tjock. Men det är skönt, nu ska jag köra hem i alla fall. För att han väger så jävla mycket. Ja, han vägde 9,någonting kilo. Det är rätt mycket att bära på. Ja, bebisen. Var det kul att vara hos veterinären? Nej, det var det inte. Ska du nu in där igen? Så nu så tänkte jag visa er hur jag ska göra lasagnen. Så ni får ett litet recept här. Jag tänkte bara slänga ihop det för att jag hade inte alltid behövt det heller så. Men ja, vi kör. Jag har sojafärs från Anama, så den ska jag steka. Så jag ska egentligen ha i krossade tomater, men jag har inga, så jag tänkte skära upp några tomater som jag har här i. Eller ja, som jag har här. Och så de ska ner här tillsammans med detta. Så jag ska ha i tomatpuré, om jag kan öppna den. Typ så mycket. Och så ska jag röra runt. Sen i detta ska jag ha i lite kryddor, så jag tar typ salt, peppar, annat skit jag hittat som kan vara gott att ha i. Nu ska jag göra sån här sås som man häller ovanpå, sån här bechamelsås. Vad nu heter. Och då behövs det smör, så det här. Och det behövs mjölk. Så ja, jag har sojamjölk. Jag ska nog ta lite av den också för att få lite krämigare. Så det första att göra är att smälta smöret. Nu har jag inga mått, utan jag tar bara hur mycket där är i. Sen häll i mjölken. Sen för att göra detta krämigare och tjockare så använder jag majsena för att ja, det är sån här förtjockningsgrej. Sen så lägger jag i först det, sen lite av denna, sen pastaplattor och gör så tills jag kommer till toppen. Sen här så har jag ost som jag ska riva och lägga på toppen. Och sen så ska den in i ugnen i typ 150-200 grader tills det ser bra ut. Så, nu så var den färdig. Så här blev det. Jag blev nertvingad i källaren för att leta upp vår jävla julgranspyntskit. Och pappa har så här tagit alla jävla stolar och grejer och bara ställt mitt framför allting. Det har varit ett jävla träningspass. Kommer fan inte ens upp härifrån, jag har jävla stolar.
Men jag har hittat det jag skulle ha i alla fall. Men mamma sa typ bara att hon skulle ha ljus i granen, så jag fattar inte varför jag ska ta upp alla jävla kulor och skit. Så nu har jag klätt granen och mamma har inte klagomål. Det hänger. Så vad då, ska jag hänga den kulan där uppe då? Jag ska inte vara någon där uppe. Nej, ja, jag tänkte faktiskt inte på det. Det kanske inte var så snyggt. Nej, det ser kanske inte så bra ut. Jag filmade med när jag klädde granen, men mitt minneskort tog och så det försvann. Och där har vi hon. Modern i huset. Var fan ska den hänga det för du? Bestämma. Men den kanske också hänger konstigt då. Ja, men alltså jag tycker inte att man kanske ska ha en sån lång där då. Så. Mitt i allt. Ska den bara vara kulor där då? Nej, det kan vara kulor där också, men där ska kanske vara de större då. Eller då har du ju någon min rosa, kan vi inte låna någon av de små med? Det är ju inte vara snygg. Jag vet inte, nu hänger några två kulor där bara, kanske inte så bra ut. Ska vi inte ha någonting på toppen? Men vi har ingen sån. Vi har ingen hjälpstjärna. Kolla så kreativ jag var, jag satt en liten rosett där uppe. Ska vi se det på långt avstånd? Det är under stolen. Ja, det kanske jag kan. Gud vad fin gran. Oj, så fint, så fint, så fint. God morgon. Idag är det fredag. Och klockan är just nu 10:30. Och alltså jag har så jävla mycket träningsvärk, det är helt sjukt. Jag kan typ inte gå, alltså mina lår gör så ont. Idag vaknade jag ganska tidigt, jag vaknade vid 8. Jag gick upp, jag duschade och tvättade håret. Så alltså det är så konstigt nu på fredagarna, för alla andra fredagar så har jag ju haft körlektion på morgonen, så jag har ju gått upp tidigt även fast jag egentligen började skolan klockan 12. Så det är rätt skönt att liksom kunna ta det lugnt nu på morgnarna och faktiskt få ha sovmorgon någon gång i veckan. Idag så ska jag i alla fall till skolan som vanligt. Jag slutar 14:45. Vi har bara en lektion på fredagar. Vi har bild från 12 till 14:45. Så det är ju chill. Sen när jag kommer hem, Basse kommer hit, mormor och morfars hund, för mamma och pappa ska passa honom. Jag tror att jag får ta hand om han en tid. För jag vet inte riktigt när morfar skulle komma hit, men jag tror inte att mamma och pappa är hemma då i alla fall. Ja, ikväll så ska jag ut. Så jag får ju så fixa mig och sånt igen. Till dig. Så jag vet inte riktigt. Jag vet inte när vi har sagt att. Men till och Emilia kommer hit till mig i alla fall. Och så ska vi förfesta. Och sen så ska vi åka till Malmö. Och vi ska till samma ställe som vi var på förra veckan. Kolla vem som är här. Åh, hjälp Buster. Ta det lugnt för fan. Helt jävla galen. Kom. Kom då. Vad vill du ha för någonting? Alltså han har sån här rutin. Han packar alltid upp allting som ligger i denna. Det är hans hobby. Alltså det är sjukt va? Det blir mörkt. Alltså klockan är 16:45. Oj, mamma har ringt till mig. Och jag ska alldeles snart köra till Dollar Store. Mamma måste bara komma hem först. Jag kommer mitt i rusningstrafiken. Kommer fan ta typ 15 minuter att köra dit. Okej, uppdatering. Mamma och Basse ska tydligen följa mig till Dollar Store. Alltså, jag vill köra själv. Nej, men de får lov att åka med mig, det är okej. Så, nu får ni följa med mig när jag ska köra. Alltså jag fattar inte hur man ska placera kameran. Folk sätter alltid kameran. Åh, nu mamma kör att hon sitter uppe i taket. Alltså folk sätter ju kameran skitbra, men alltså jag kan inte ha kameran. Alltså det är ju ingenstans att ställa den. Ska du sitta här framme? Ja. Har du ju satt upp håret? Ja. Oh, vad fint det blev. Nej, jag trodde inte du skulle göra det. Men det gör jag.
hjälper inte att göra så. Ja, men jag kan inte. Men då har du inte kopplingen nära riktigt. Jo, jag står på den. Nu är det inte så att jag övningskör mamma, så nu behöver inte hon skrika. Nej, men jag är rädd om bilen. Ja, men det är jag som betalar. Det är jag som betalar när hon kör på med den. Så kör vi framåt. Hon är skitirrig. Hon tänker, vad fan är nu detta? Jag kör skitbra. Okej, vi tar det hållet. Mm. Kommer han jävla. Ja, du får lugna dig, för här kan vi inte mötas två. För att parkera folk som idioter. Det är första gången jag åker med Ryzen nu på ett körkort. Ja. Jag är jävligt orolig. Vadå, jag kör så. Jag kör jättebra. Det här pappa bara, kör rätt ut! Han har högerregel, han har ingen jävla högerregel. Ja, men nu får jag lägga mig i fel fil ju. Ja. Som om jag ska in på där. Alltså, fattar du? Jag råkar göra fel. Är det någon bakom? Nej. Det var något öppet, men det är... Det råkar bli ett fel. Här, där är en jävla moppe. Ja. Det är nog inte jag sett. Det var ju den du höll på att köra på när vi gjorde det felbytet. Ja. Jag flestar till att du skulle passa på moppen, sa jag. Ja, men jag tyckte du sa det precis som att det var lugnt. Men jag sa, akta nu moppen. Mm. Ja, just det. Nej, nu svängde han om. Nej, jag gjorde han inte alls. Han ligger här nu. Ja, han behöver inte vara så nära. Tänk nu, kör jag över han i rondellen. Men moppejävel, var fan ska du på McDonalds? Ja, tipset är att köra bort den andra rondellen och vänt. Står här och håller i hittills. Ja, det är rösningen från Malmö då. Ja, det är det. Han är 60, va? Mm. Kör inte den moppen också i 60. För han kör jättesnabbt. Han har trimmat den jäveln. Ja, vad är det? Då var vi framme! Så, nu ser jag färdigfixad. Jag har pluggat undan här på mitt rum, för vi ska vara på mitt rum. Och fin. Nu så ska vi gå till centralen. Först hämtar Gobbin och sen hämtar vi centralen. Ja, och sen så ska vi till Malmö. Malmö! Och det regnar som fan. Det regnar sjukt jävla mycket. Vi dör. Vi ska till Max. Vilket hål ska jag ta? Det. Och kör vilket du vill. Kör genom stan. Apps. Vad ska du? Ja, han kan inte. Jag vet inte vad han ska. Så nu är vi hemma igen. Alltså klockan är redan 6. Och jag har varit vaken i typ 3 timmar. Nej, men alltså, jag sov till klockan 3. Mamma väckte mig då. Jag och mamma köpte de roligaste sakerna till julklappsspelet. Jag hittade såna här snöpinnar på Rosten. Jag bara, vi måste ha dem. Jag köpte skitmycket saker. Jävla pugg, jag har inte satt på plätan. Det är så jävla konstigt att det inte händer någonting. Åh. Så jag kokar ris här. Mamma och pappa kokar också ris. Fast ja, jag lagar mamma och pappas mat också. De ska ha ris med lax och sås. Så jag håller på att fixa med det. Vi ser på tid. Idag så är det söndag. Jag var uppe ganska tidigt idag. För att jag hade, alltså jag har jättemycket saker att göra idag. Jag har redan spelat in en video som är ett samarbete. Så den har jag fått färdig. Jag håller på, annars vanliga fall så har jag typ så här redigerat
vloggen jag spelar in under veckan liksom under veckan, så att jag inte behöver ta allting på söndagen. Men ja, jag har inte hunnit det denna veckan, så jag har allt att redigera nu. Så jag har redigerat det mesta och ska alldeles snart exportera den och sen lägga upp det på min kanal. Sen så måste jag även redigera den här videon som jag spelar in idag. Och jag ska göra en voice over till den också. Det tar lite tid. Och den videon kommer komma upp. Om det går som planerat att jag hinner med allting, så kommer den upp den 14. Så det är morgonrutin, så se fram emot det. Om ni tycker sådana videos är roliga. Jag har även andra videos som jag har spelat in någon annan helg som jag också ska redigera färdigt och så. För som jag har sagt innan, så vill jag verkligen komma tillbaka till att uppdatera relativt ofta. Så jag har lite videos nu på lager som jag ska lägga upp lite då och då. Så ja, jag vill bara komma här och avsluta vloggen så att det inte liksom blir ett konstigt slut. Men det var i alla fall allt för denna veckan, denna videon. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om videon. Och så ses vi i nästa video. Jag sa video väldigt många gånger.